Klart. Domareväg i svensk derby 2021. Bra start från nummer 2 Pushkin, 5 Wolf of Vancouver. 5 Wolf of Vancouver, före 2 Pushkin, 6 Hey Brother får en fin start. Det får också 7 No Shortcuts. Nummer 6 Hey Brother landar utvändigt om 5 Wolf of Vancouver in i den första svängen. Tempot ser rätt uppskruvat ut när 6 Hey Brother trycker på 5 Wolf of Vancouver. Med fint också från början. Nummer 13 Dominic som landar utvändigt som 2. Som 3 vid rail går 5 Wolf of Vancouver som med sig utvändigt har 7 No Shortcuts. 2 Pushkin får en railresa när första 400 på 25,6. Och vi är inne för att möta publiken. Vi tar emot derbyfältet. Snart bara varvet kvar till mål. Längre bak i fältet. Nummer 1 strax. Karl Ras 4. Falkor finns utvändigt om ett strax. Karl Ras 9. Palm Springs tar ryggen ut i spåren på nummer 7 No Shortcuts. Ryggen på 9 Palm Springs in i stallkurvan. Har nummer 11 Warhawk som bakom sig har nummer 8 Crystal Keys. 8 Crystal Keys har invändigt om sig 14 Suspicious Boy och avslutar gör 12 Katarina. När vi är strax i slutet på stallkurvan, den andra gick på 24,3, den tredje på 25,7. Derbyfältet in på den bortre långsidan. Hey Brother där framme börjar nu att masseras av nummer 5 Wolf of Vancouver, 7 No Shortcuts. Mellanhästar också 13 Dominic som nu inte längre kan följa. En häst som har smugit lite där, 3 Captain Chorus. 3 Captain Chorus har förbättrat sig. Finns väl med i fältet ihop med nummer 1 Strox Karl Ras som har tagits ut från railen. När 6 Hey Brother inte kan försvara sig längre, den fjärde på 26,3 in i svängen. Övertag nu från 5 Wolf of Vancouver. Utvändigt en längd riden 7 No Shortcuts. Mycket bra ute i spåren nummer 8 Crystal Keys. Många hästar som har svårt att gå med. 12 Katarina, 4 Dust Falkor långt ner i fältet. Det ser ut att stå mellan en 4-5 hästar. 9 Palm Springs också på gång. 1 strax Karl Ras går jättebra. Utvändigt om nummer 5 Wolf of Vancouver. Som utvändigt om sig har nummer 8 Crystal Keys. 7 No Shortcuts kan inte. 2 Pushkin på femte. 1 strax Karl Ras utmanar 5 Wolf of Vancouver. 5 Wolf of Vancouver. 1 strax Karl Ras målfoto. Foto mellan 5 Wolf of Vancouver, Jakob Jansen.